välkomna till dagens kökets middag. Ni vet när man kommer hem väldigt sent och har precis hämtat från förskolan och man har ingen aning om vad man ska laga. Då brukar jag laga den här rätten, nämligen one pot pasta. Det mesta av det här brukar finnas hemma, det brukar finnas någon form av bönor. Jag har soltorkad tomatpasta, det går lika bra med tomatpuré och så har man lite lök och lite smaksättningar. Och självklart pasta. Det fina med den här rätten är att allt kokas i samma kastrull. Till och med pastan. Vilket gör att pastan tar ju smak av alla de här grejerna jag har här. Och blir otroligt god. One pot pasta har blivit lite av ett internetfenomen på senaste tiden. Och med all rätta, för det är väldigt, väldigt gott. Och självklart, otroligt enkelt. Vi börjar med att hacka upp löken. Och sen ska bara allt ner i kastrullen. Jag börjar som jag börjar en helt vanlig pastasås. Alltså jag hackar upp lök och vitlök. Skillnaden är ju att jag kommer inte stå och liksom steka löken och vitlöken, utan jag kommer bara hälla ner allting. Bönorna jag använder idag är cannellinibönor. Alltså vanliga, vita, lite mindre bönor. De är smöriga och väldigt krämiga och goda. Kommer koka sönder lite när jag blandar med pastan. Väldigt, väldigt gott. Går lika bra med färdigkokta linser faktiskt. Och jag använder mig av en soltorkad tomatpasta i det här receptet. Finns i en liten burk i nästan alla välsorterade matbutiker. Den innehåller också lite balsamvinäger för extra smak. Pastan liksom nere i såsen och har börjat koka. Och då kommer den ta upp alla de här härliga smakerna. Jag saltar lite extra. Det behövs. Det som jag hade i här på slutet var också växtbaserad grädde. Jag hade buljongtärning och även chili flakes för extra smak. Två saker som man ska tänka på när man gör den här one pot pastan. Det är att röra om då och då. Och sen också att ha på ganska hög värme och koka utan lock. Späd hellre med lite mer vatten om pastan inte känns klar. För det du vill, det är ju att få en krämig sås. Du vill inte att den ska vara liksom vattnig och soppig. Utan såsen ska ju liksom vara smidig och blank och härlig. Och det som är härligt med den här rätten, det är också att pastan släpper ju stärkelse. Vilket gör att såsen blir extra krämig tillsammans med den här växtbaserade grädden. Och jag har valt växtbaserad grädde för att jag tycker att det är väldigt gott. Och det funkar lika bra som vanlig grädde. Och det gör ju att den här rätten, den är helt vegansk. Och passar alla. Nu går jag ner med persilja. För persiljan tål faktiskt ganska mycket värme. Så blir den snygg och härlig. Nu ska vi lägga upp. Och här har ni den. Den otroliga vardagsräddaren. Krämig one pot pasta. Som går att variera i oändlighet. Men just det här receptet med soltorkade tomater och bönor, det finns på kök.se. Ha en härlig dag. Hej då!